Min lille foster som är aktivist för mänskliga rättigheter. Hon är också med i redaktion för Mise Lanjotopper. Ska läsa den femte framställningen som har skickats av Roberto Pérez. Han är oberoende journalist och ordförande för informationscentret av Lemos. Jag är väldigt glad att få vara här idag. Och att det har kunnat ordna det här seminariet med så många intresserade personer. Jag ska läsa brevet från Roberto José. Brev från en oberoende journalist med anledning av 50-årsdagen för revista Miscellaneo. Kära kollegor, vänner, bröder och andra personer här i världen. I den här veckan så fick jag inbjudan av Alexis Gainza Solensal från revista Miscellaneo de Cuba för att delta den 10 september för att högtidlighålla 50-årsdagen av grundandet av den här tidningen med en videokonferens genom en webcam för kontoret för USA-intressen i Lavana. Mina önskan är att delta eftersom jag ofta har deltagit i Miscellaneo de Cuba sedan jag lämnade fängelset, men omständigheterna har inte alltid kunnat göra det. Jag har blivit inställd till en domstol i Milena del Sur i Lavana för man ska hålla rättegång för det som hände den 31 december 2007. Roberto de Jos blev betraktad som terrorist av en ny typ. Och det har dragits ut på och manipulerats av säkerhetstjänsten i staten. Så att det här har blivit till ett politiskt problem. Även om jag inte kan vara närvarande vid det här mötet så de som är där kan representera oss som inte kan vara där. Jag vill att man ska nämna namnen på våra 25 kollegor som fortfarande är kvar i fängelse. Liksom Osmano Ricardo Segura Garcia som är oberoende periodist som dog i ett försök att nå frihet. Som många känner till, den 2005 blev jag satt i fängelse och fick sitta 1 år och 7 månader utan att det hölls någon rättegång. Nu är det motsatta som har hänt. Det har gått 1 år och 9 månader har jag varit ute utan rättegång. Jag har inte märkt någon skillnad för att fortfarande är fånge eftersom det inte finns några friheter på Kuba. Jag vill kommentera att fängelserna är väldigt inte dåligt efterhållna. Det är omänskliga strukturer och det är fruktansvärda förhållanden. Och det får fruktansvärda konsekvenser för alla som kommer eller har gått igenom dessa fängelser som jag själv har upplevt. Men man ska inte vara rädd. Men bara för att monstret är i skepnad så fortsätter det i alla fall att vara monster. Men det är inte alltid så strängt i fängelsen. Ibland så ägnar det skepnad. Ibland så deltar man. Det är medhjälp och de här fängelsepersonalen och sen finns det spioneri. Jag vill visa det verkliga hur det verkligen är för de som vågar utmana de som vill åstadkomma en förändring. Ett fängelse utan lidande är inte fängelse, det är en grav för levande och det är ingen respekt för mänsklig värdighet och mänskliga värdigheter. Och som säger en talesätt för den som sätter inne. Men jag vill inte bli tröttsam, men många som stöder mig tänker att jag har blivit dömd på nytt. Man ska inte vara orolig om de gör det. Så tänker jag återigen sluta mig till de som är modiga som därifrån sin fångenskap påtalar hur det förhåller sig. En gång när vi blir behandlade bara som enkla föremål och med förakt, då finns det inte en mänskligt värde. Därför bör vi aldrig ge upp vår kamp. Vi är fångar av en dynasti. Men vi kommer i alla fall inte att ge upp vår frihet.
friheten, det måste man kämpa för på olika sätt. Vi använder vår röst, vår penna, våra ord och våra ord som sätts mot frihetens ansträngningar. Jag vill också, jag vill inte lägga ut orden för mycket för att inspirera, men tack så mycket för att, ni lyssnat, Ignacio. Vill titta på alla för att Lionel inte ska öppna. En hälsning till alla och leva den friden pressen.